Invigningarna har duggat tätt i Köping de senaste veckorna. Nya hamnmagasinet, magasin 19, för ett par veckor sedan. KMVs ombyggda lokaler på Glasgatan förra veckan. Och nu senast i tisdags den nya konstgräsplanen på Krillan. Vilka samtliga nu fått kommunens välsignelse för sina respektive verksamheter. Idag var det dags för det nya cykelgaraget vid järnvägsstation som öppnade sina portar för pendlare och andra resenärer. Och det var kommunstyrelseordföranden Elisabeth Salomonsson som med viss möda var först ut att parkera sin cykel i det helt nya glasgaraget inför bland andra kommunalråden Ola Sava och Andreas Trygg samt även park- och gatuchefen Joshua Bender och energi- och klimatrådgivaren Evelina Nordström. Nu är Köpings nya fina cykelgarage invigt!